Wow, vilken entré! Vad ljuvligt! Mina kollegor vet ju inte vem du är. Vad heter Nej, du? Nej, mitt namn är Rhea Barrientos. Kommer från Filippinerna. Mm. Okej, okay, vad ska du sjunga för oss? Jag ska sjunga Hej av Fatima Raini. Okej. Okay. Ja. Va? Hej. Ja, ja, den har jag skrivit. Det är jättekul. Fatima Raini. Jag har skrivit vad min skriver. Är det du? Ja, det är jättekonstigt. Det trodde inte jag någonsin att någon skulle kunna komma fram. Att den skulle... Hoppas jag ska sjunga bra då. Ja, helt, du får göra så du sjunger som du vill. Now is not the right time to get serious. Now is not the right time. Now is not the right time, baby. I don't wanna seem mysterious. 'Cause every time and time I'll be forever set myself free. But whenever you come walking my way, I said, hey, hey, yeah, I love you till the morning comes. Ooh, okej, okay. Okay. Kände inte riktigt igen det sådär. Jag kanske var Fatima som skrev det mer än mig, det där. Jag kanske sa fel där. Så om jag röstar nu då, så börjar jag. Jag kommer att säga nej, vännen. Jag säger också nej. Jag säger nej. Och jag säger också nej. Okej. Okay. Mm. Tack så mycket. Tack för att du kom. Hej då. Hej då. Hej då.